Hallå där, Skoffert här. Och jag har Toffe med mig, där. Hallå! Hej! Tjena dig i hålet. Jajamensan. Det var ett tag sedan jag spelade in här. Det brukar bli så ibland att det går några månader innan man kommer på att just det, jag kanske borde ta uppdatera. Men jag tänker faktiskt nu försöka hålla, vart tog du vägen? Jag står i void. Där kommer jag. Oh, hej! Försöka bli lite mer frekvent härifrån. Ja, lite korta uppdateringar och kanske något bygge och sånt där. Nu är jag på väg till, för de som har sett senaste avsnittet som jag gjorde. Ska du... Ja, vänta på mig nu, jag vill åka skjutsa. Ja, jag tänkte att första delen kan man inte åka så. Nu ska vi se här, jag ska titta. Så visade jag det här museumplatsen som jag ska bygga på. Fick ett stort hus tilldelat. Eller egentligen platsen. Om jag rev huset så kunde jag ta den och bygga nytt på. Och det har jag gjort nu. Ja, det var ju ingen liten tomt du fick tag i. Nej, precis. Så i princip gratis också. Grejen är att museum räknas som allmän nytta för kommunen. Och därför så bygger jag på kommunens mark. Det är liksom inte min mark på så sätt. Mm. Och då har jag ju huggit bort det där huset. Sen har jag börjat bygga mall. Och det är därför jag har Toffe med mig. Ja, hej. Nej, det var det inte. Det var mer en slump. Men, ja, verkligen. Det är bra att få lite feedback här, tänker jag. Det är alltid lättare om man är två när man ska spåna idéer och ja, liknande. Precis. Så här var det alltså ett gigantiskt stort hus, för er som inte såg det. Inte det här trähuset, utan ett stenhus som jag har huggit ner. Och sen har jag börjat bygga en mall. Så huset var egentligen lika stort som den här, nej, större. Det var, började här var hörnet någonstans. Och så gick det till fontänen och lika långt bort på andra sidan fontänen. Och sen så var det högre än vad det här. Ja, det var stort i alla fall. Ja, det var det. Definitivt. Och det fanns inget inuti heller. Utan det var liksom vatten under. Det var liksom inte någon botten eller golv byggt. Så att jag har fått liksom bygga gräs. Och jag tror jag har ganska mycket, ja, att jag har dubbla lager och sånt där. Och nu har du besök i ryggen, hör du. Eller var jag som fick. Han tycker om mig mer. Ja. Har du någon koll på ungefär hur många block det var du plockar bort här? Nej, mellan tummen och pekfingret. Och de kistorna som jag hade ställt i ett hörn för att bära bort till återvinningssystemet. Det kom Marcus och hämtade. Jaha. Stämsigt för de som inte förstår vad jag menar. Så jag hann inte riktigt att sammanställa hur mycket det blev. Men det var ju ett gäng dubbelkistor i alla fall. Ja, ja. Så. Ja, det var ju inte bara ett block som sagt. Men hörru du, den här porten, på tal om ingenting, ja, vad är det för något? Går den ut till någonting? Den leder ut till ingenstans. Det är ju liksom ringmurens utgång. Ringmuren. Jag har inte sett den innan. Alltså? Nej, det är lustigt med tanke på storleken. Oj, du, det är en i durability. Tack för det. den creeper där, så var beredd att öppna. Ah, den gick att öppna alltså. Jajamän. Lite grann i alla fall. Coolt. Ja, sidospår. Ja, jag ska bara hämta den här krutet där. Så. Nej, men här ute så, du ser, där går en järnväg dessutom. Sen leder den ju ingenstans egentligen, så att det är bara liksom stor del estetiskt. Jag har inte inspekterat den här stan speciellt mycket, märker jag. Okay. Ja, i alla fall. Här har man en ganska bra översikt. Så har jag börjat då malla ut för det här blivande museet. Mm. Hur jag tänker mig. Och entrén tänker jag ska vara här. Det är ytterväggarna det här då, eller? Här, ja, det är precis ytterväggar. Så att man har två stycken flyglar som sticker ut. Sen är entrén här. Mm. Och sen det här materialet ska jag inte ha sen, utan det är bara för att möta ut och skriva. Ja, liksom, men precis. Räkna och sånt där. Museum bygger pågår, står det på den här skylten till exempel. Det blir stort. Ja, och det behövs ju. Det blir två våningar dessutom. Ah. Det är ju 500 block, om inte ännu mer, som ska placeras ut. Ja, det är klart. Ett av varje. Ja, och jag tänker dessutom att det ska vara de icke-samlingsbara blocken, typ
nej, inte Obsidian, utan Netherrack och sånt där. Mm. Nej, säger jag. Bedrock heter det. Closing up potato. Jag har knappt sovit någonting natt. Ska ha en, också ha ett sån här, men då ska det vara tomt och så ska det stå på en skylt att ej samlingsbart. Mm. Jag tror ja, att jag hade, när jag trodde att jag hade några skyltar. Men då är i alla fall grejen att det ska sitta här, som här borta då. Då sitter det, det nedre blocket är liksom en monter. Så på montern så sitter en skylt där det står numret på. Som till exempel jord så kommer det stå fyrkant 0003-0. Jord. Eller dirt kommer det stå på engelska. Och sen så kommer det då sitta en skylt, eller så här item frame här uppe. Och där kommer det sitta, om det går, ett dirtblock. Går det inte, då sätter man en skylt och där det står ej samlingsbart på. Ja, ja. Men är de här siffrorna då, eller själva, vad ska man säga, koden för varje block, det hittar du inte in-game, eller? Jo, det går, om man har tryckt F3H, om man håller in F3 och sen trycker H samtidigt, så står det Advanced Tooltips Hidden, eller Shown. Ja, just det. Shown, då står det på varje item, när man håller det i inventoriet. Ah, okej, okay. Du måste hålla det. Eller inte hålla i det, men nu musen över. Ja, men precis. Ja, men nu fattar jag. Så att sten är ju 0001 till exempel, snedstreck 0. Och kobbel hade jag ingen här. Har du någon kobbel på dig? Nej, tyvärr. Har du det i kisterna? Gör så här. Placerar ut ett block och hugger sönder det. Så. Då ser man att det är 0004. Och då är det inte en snedstreck någonting. Så att det betyder att stone har ju alltså någonting som är snedstreck 0, 1 och 2 och 3 kanske, eller sådär. Och de som har flera färger har ju upp mellan 0 till 15, alltså 16 olika färger oftast. Precis. Vilket är 1 då? Vilket är första? Ja, det är sten. Är det vanlig lensten? Ja, jag ska tabba ur lite grann här. Nu fryser det lite grann lite snabbt här, så ska jag bara klicka på en länk här som jag har förberett. Och då ser man att luft har nummer 0. Mm. Och sen så är sten 1 och sen har du granit, polished granit, diorit och så vidare är 1, alltså snedstreck 1 eller kolon 1 eller hur man ser, till 6. Så alla de stensorterna är ettan. Fast under gruppen. Ja. Så att man börjar kanske då till exempel här och tar luft. Och sen sten, granit, polerad granit, diorit, polerad diorit och så vidare. Och vilket diorite, eller vilket jäkla projekt du har gett dig in i. Alltså. Ja. Det är helt sinnessjukt vad stort det blir. Och sen så vill jag ju ha det då lite, det ska vara lite luftigt. Så att här uppe ser ni hur högt taket blir. Ja, just det. Mm. Och sen blir det någon slags trappa för att mjuka av kanten så. Och sen blir det sådana här fönster, åtminstone på framsidan. Får se på sidorna sen, vet jag inte. Här kommer det vara väggar. Så att det är en vägg som ska gå här. Man ser bara på andra sidan så ser man bättre för sen. Här är jag förberett. Ja, titta. Och där sitter en fackla, för jag har inte plockat bort facklarna. Men det här blir alltså en vägg som är lika hög. Och sen så fortsätter det runt bort. Och sen är det, tror jag, du valde 4 i block mellan där för att kunna backa bak och läsa och se. Så där. Mm. Och det innebär att varje sån här avdelning tror jag var 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 20 stycken per rum om man säger så. Så då har vi 1, 2, 3, 4, 5. Det är 10 rum. Plus de där två små flyglarna där. Men då har vi alltså 200 block fram hit. Ja, det räcker ju inte långt. Fram hit. Sen så blir det då, på övervåningen blir det 200 till. Och sen så blir det, ska det fortsätta bort bakom fontänen också. Så här borta har jag börjat förbereda hur det kommer se ut här. Det blir en annan design. Så här kommer det vara en portal. Och sen, alltså en stor portal. Den blir så här stor som bort till den där pelaren där borta. Ja. Och sen blir det en kupol, glaskupol över, så att rummet blir kvadratiskt härifrån och bort dit och härifrån och bort. Ja, du ser nästan den här väggen. Ja, amen.
meter. Så stort blir det här rummet, så blir det några block in först och sen så blir det en rund kupol. Typ samma storlek som staketet här. Ska kupolen vara utav glas då. Ja, men heja. Då vet vi vart vi hittar dig framöver då. Ja. Du kommer stå här och bygga och hugga. Jag kommer att försöka att... ja, jag måste hitta vilket material jag ska ha först och främst. Mm. Så det här är egentligen bara designen och sen så ska jag byta ut den mot ett lämpligt material. Men hur brukar museum se ut då? Är de inte väldigt mörka? Alltså ja, det är inte så här vitt och... Det finns olika varianter, men jag tänker att de oftast brukar vara typ i sten, men det blir så jättetråkigt att ha, framförallt nära muren här. Mm. Ja. Ha liksom, oavsett om det är kobbel som den är gjord av, tror jag. Eller är den gjord av stone bricks? Nej, den där är gjord av stone bricks. Muren måste vara gjord av kobbel eller någonting, va? Ja, det är nog vanlig kobbel, ja. Jag har ju 90 GQs resource pack, så jag ser ju inte exakt ja. Vad det är. Jo, men det, det är kobbel. De ser ju ut som tegelbitar. Ja. Ja, precis. Men om vi tittar in i kistrummet, eller huset här då? Men du, en fråga. Ska du ha ett litet rum med exklusiva item? Såna här... Jag vet inte. Jag hade lite funderingar på att man skulle sortera dem efter olika värde eller sådär. Men samtidigt så vill man ju hålla det i nummerordning. Ja, ja, precis. Men det finns ju vissa item eller block som är väldigt, väldigt svåra att få tag på. Ja, hade som det, hade varit coolt att ha dem. Och... Ja, men precis, precis. Netherstar kanske i och för sig inte jättesvår, men ändå. Ja, fast den är ändå exklusiv på något vis. Enderägget är också ganska så svårt. För att inte säga omöjligt om inte jag får det av någon. Ja, exakt. Och grejen är att jag har ju... Det är inte helt omöjligt att man kan få, kanske inte just den, men vissa grejer kan doneras, så tänker jag. Eller köpas. Ja, ja. Ja, precis. För tanken var ju först att det här skulle vara en privat sak, men nu känns det mer som att det blir en kommunal inrättning. Ja, det här kanske blir någon så här serverprojekt. Alla blir involverade och liksom vill vara med och delta. Precis. Bidra med sin, med det de har. Så att här inne har jag samlat då olika hardened clay. Alltså alla kistor är inte fulla. Men... det är ett gäng i alla fall. Ja, det är fler än en. Två, tre. Tre. Fyra. Ja, det är 4,5 kista med hardened clay. Och sen så är det lite olika med färgade. Så att den där väggen är full plus lite grann till. Men du har ändå tänkt att ha mycket clay i huset, eller? Det var... Oj, det där var inte meningen. Så. Ja, det var väl tanken att man skulle använda lera. Men sen så kom ju den här snapshoten. Och jag fick mig att tänka till att man ska vänta tills 1.12 kommer. Vad händer då? Jag vet faktiskt inte. Då kommer det ju massa andra snygga block. Och några fula block också för den delen. men de inför fler färgade... Åh, jag kan inte tabba ur här. Jag gör så här. Du får titta på toppen här så ska jag se om jag kan dansa lite. Ja, nej, det kan du inte göra för nu är du uttabbad och då är du helt låst. Och jag dansar i alla fall. Ja, det är bra. Vi känner det på oss här. Jag tappar över till dig nu, ska vi se här. Här har vi nya block. Då kommer det alltså med risk att det kommer att börja, jag måste muta den där fliken. Jag kommer att starta en video här, lite oproffsigt, men ni kommer inte höra någonting. Spontant. Ja, för då kommer det alltså, ska vi se här, om jag kan hitta, om han bara kunde snabba sig på. Jag kommer inte ihåg, men det var ju... Concrete, alltså betong har jag hört någon snacka om. Ja, precis. Så det är en utav dem alltså. Ja, nej, men så det kommer flera olika färgade blocksorter till. Mm-hmm. Och han var inte så snabb som jag hade trott. Han hade en bra profilbild eller startbild, men jag trodde det var mer sammanställt hur det såg ut. Så det är en del mönstrade block och så är det olika sand, färgad sand också. Aha. Eller inte sand, det heter något annat tror jag. Concrete powder är det nog. Ja, okej. Ja, men då finns det lite alternativ. Ja, precis. Och därför så funderar jag på att avvakta tills betongen kommer så kan man få lite mer variationer.
Har du koll på hur man får tag på den då? Så att det inte är pain in the butt. Nej, det har jag inte tänkt på faktiskt. Jag tror inte det var supersvårt, men... Du behöver ju ha ett par tusen block till det här liksom. Ja. Och där har jag ju, när, alltså, skulle jag bygga det i lera, då har jag ju nog förmodligen så att det räcker ganska långt ändå. Mm-hmm. Och jag har ju en mesa som jag kan hugga mer i. Ja, precis. Ja. Men sen är det också här, övervåningen. Så måste jag någonstans bygga upp en trapp dit. Ja, ja. Och det kanske jag ska utnyttja, för här kommer det bli, väggen kommer gå här. Ytterväggen. Som jag inte borde rita upp med jord, för det blir bara förvirrande. Och det här är ytterväggen. Det blir avsmalat, för det här är ytterväggen från den här 20-rummet. Sen blir det smalare för att det ska bli kvadrat, eller alltså proportionellt och sånt där. Ja, precis. Men jag funderar på om jag bara ska bygga liksom en trapp upp som går upp här, svänger så och går upp så här. Du funderar på att köra med hissa. Du kan ju bygga ganska coola hissar numera. Ja, just det. Det för de tar faktiskt. Ju typ, är det två eller tre block bara som du måste använda. Ja, nej, det är inte helt omöjligt förresten. När du säger så. För annars är det typ bygga trappen upp här. Och sen, man skulle kunna ha både och i och för sig. För en del gillar inte, kanske inte gillar att åka hiss. Ja, nej, precis. Om det blir strömavbrott och sånt där så... Ja, eller brand, då får man inte åka hiss. Nej, precis. Sen blir det kanske så här då. Nu är vi nästan uppe ändå. Då skulle du ju räkna ut vart mitten är. Du skulle egentligen köra ett block ner på mellanplanet där. Ja, är det för högt, ja. Ja, ja, nu, ska nu ha 50-50. Är det bara för det liksom teoretiskt här. Oj. Det är sånt, ja, här som tar så sjukt lång tid. Det här med planering. Det tar så mycket mer tid än man tror. Men det blir någonting i den här stilen i alla fall. Sen det blir inte exakt så här. Varför hugger man yxan i hans spade? I don't know. Ja, sen får den här bara gå över hit också såklart. Men ja, kanske en våning ner som sagt då. Ja, ja, ja. Nej, men precis. Det där, det blir nice. Någonting i den där stilen. Så du har man enkelt. Du tappar ju lite plats här då för utställningssyfte. Ja, det gör man ju. Men det är ett litet rubb. Det är 8 block som går bort typ. Ja. Eller det blir nog lite mer. Men jag hade... Ja, för här kan man, den här väggen kan man ju fortfarande ha. Så ja, skippar ja, man den där väggen. Och här kommer det ändå inte kunna vara. Så det är egentligen bara de 4 blocken som är här. 1, 2, 3, 4 block här. Och sen om jag gör likadant på andra sidan. Om du nu är... Nej, här borta blir det nog inte symmetrisk förresten riktigt. För baksidan blir annorlunda tror jag. Om jag inte hugger ner lite av berget här. Ja, just det. Ja, det får vi se. Ah, det här ska bli spännande att se vad det blir av det. Ja. Så det, att, det var egentligen det här jag hade tänkt att visa i avsnittet. Mm. Så har ni några tips och idéer så skriv dem i kommentarerna. Det blir jättebra. Så får vi ta och titta på vilka block jag har samlat så där och vilka som ska samlas i nästa avsnitt tror jag. För det här är som sagt, det är bara planering och planering. Det är inte så mycket att visa när jag bygger. Eftersom jag inte kommer bygga det färdigt än. Utan det bara ja, tänkande men, hela tiden. Precis, spåna idéer. Ja. Men vi ska klura ut. Och sen så sparar vi det här fornminnet i mitten här. Det är Loffe och vad är det mer? Det står på skyltar här runt om som jag sparar och sen själva fontänen. Ja, men det är kul. Som det är ett museum också. Så. Det är som när man gifter sig. Någonting gammalt, någonting nytt och någonting blått. Eller ja, hur precis. Blått är det ju vattnet där och sen är det gammalt och sen blir det något nytt här. Ja, någonting lånat. Ja, men jag kommer ju låna. Jag fyller den här extremt fula fontänen på Marcus, står det där. Ja. Men lånat, du kan ju få låna någonting av mig på väldigt ja, jag har ju tid. Lånat. Jag lånade ju Schalker boxes när jag, för att transportera här. Ja, titta där. Titta. Och sen så kanske jag får låna någon grej som ska vara i museet sen. Precis, det var det jag var ute efter. Jag vill ju vara med och bidra här nu till samlingen. Ja, precis. Jag får återkomma när jag vet vad som saknas. De som saker som är svårast, det är ju typ
Wither skeleton, eller huvud, och Wither star. Beacon har jag ju en, men det skulle jag gärna ha en till som jag kan ha stående här. Ja, precis. Nej, men en liten stjärna kanske du kan få till nästa avsnitt då. Alltså. Ja, det så kan pass. Man nog lösa, säger du. Ja. Jag skulle egentligen behöva skaffa en själv också så jag får den achievementen. Ja, att så... två tänker jag inte skaffa. Det blir nej. En. Men vi skulle kunna skaffa en tillsammans, om inte annat. Jajamän, bra idé. Det får vi se hur det är. Men jag får tacka att ni har tittat och jag tackar att du var med och hade lite input också. Och så. Ja. Får vi se hur det här artar sig. Det blir en stor, fin, luftig entré här i alla fall. Här i mitten har jag inte tänkt att ha någonting alls. Om det inte blir typ en liten här marknadsstånd eller informationsdisk och sånt där. Du får göra en maffig hall här liksom. Mm, precis. Det blir häftigt. Jag tror det kan bli bra. Och eventuellt så kan man ju använda dem, istället för att ha 6 stycken items i de här små rummen, så kan man använda det till receptionsdisk och toaletter eller någonting. Nej, jag vet inte. Ja, det måste man ha. Ja, det är lag på det. Nej, men tack för att ni har tittat. Och ha det så bra, så syns vi nästa gång. Hej då! Hej då!